Jag sa ju det redan innan till att jag tyckte att hennes var min favorit. Men jag vet inte. Allt var ju bra. Jag hade gärna velat läsa liksom alla de stora titlarna. Men det har jag inte. Så det kändes bara pinsamt att sitta där och de radade upp bok efter bok. Och liksom, det var superlativ. Jaha, nej, inte läst. Är det någon du blir extra sugen på efter ikväll? Popmusik rimmar på politik. Den lät bra. Vad är för planer nu för framtiden? Är det tillbaka till Irland? Det är ju tillbaka till Irland, men alltså, mitt officiella uttalande är att jag jobbar inte med planer. Det lämnar jag till andra.